Ferrari. Åh, så skickligt! Oj! Vilken prestation utav Omari Dari som ger AFC ledningen! Dari letar efter skottlägen, får iväg ett bra skott i mål! Omari Dari gör mål. Håller upp mot Dari som sätter fart. Dari kan ta ner bollen och skjuter i mål! Oj, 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 oj! Björkström nickar ner till Edari som gör det där bra när han kommer loss från hållningen i första läget. Möter Lundqvist sen. Edari fortfarande med bollen här. Kan hända någonting för Sirius. Edari på första tolpen med håll i nära. Edari. Sirius kan kliva in här på offensiv. Från Alvas fångad för Elfsborgarna. Edari med passningen ut mot Larsson. Jag vet inte, jag låter komma i fatt. Dari, ja, tar sig igenom och så fräktar med Dari. Nu är Larsson med en viktig brytning för Sirius. Omar Dari vänder bort Gojani. Rasak håller undan för Elfsborgare, kan rulla ut på Omar Dari. Dari släpper på Moses Ogbu. In i straffområdet och det är yes. Vecchia är Dari här. Ogbu. Edari med avslutet, det är bra, det är väldigt bra. Omar Edari söker luckan i bortre hörnet. Edari inte offside. Kommer i bra läge nu, Edari. Och vad blir det av det här då? Det blir, ja, det blir mål. Det blir mål i Tillerholm och sen Edari. Han lyfter ut bollen nu till Omar Edari. Går på egen hand istället. Och här kommer Omar Edari som skjuter! I mål! Det är det som idag imorgon finns i 08 land. Björnqvist finns vid bollen. Och det målet är reduceringen till 2-1 för AFC. Tips söker honom, men bollen landar hos Boja Toray. Som sen hittar Edari. Och det är reducerat för AFC. Ja, han tar det andra hörnet. Och då är det kvitterat till 2-2. Edari, där är Lorentzon först. Han håller bollen på i spel, Omar Edari. Gör det där bra. Det är ett bra inlägg! Vandersson och Edari tar hand om boll. Oj, titta! Ja, vad läckert! Vänder åt andra hållet istället, Omar Edari. Edari kan vika in, det har han gjort förr. Och får lägga bollen på vänster istället. Boja Toray, Matic. Nu då, kanske kan bli någonting. Omar Edari med vända ut, in och ut på flera. Omar Edari med ytterkida. Vi älskar. Edari. Går själv nu. Viker in mellan spelarna. Det är en svår lösning på det problemet. Här kommer Edari nästa läge. Edari involverad i två rätt bra lägen. De lossnar till slut i AFC United som... Edari, strålande. Faller och får... Förstår publiken här. Kamara går omkull. På mål visar Strömbergsson. Klar och tempot på hemmaplan. Här är bra kontringsläge. Edari en huvudroll. Edari behöver hjälp. Edari kommer långt. Edari skjuter i ribban! Spelare sätter på Boja Toray. Edari. Edari tar sig förbi. Eliasson till nyhörna. Tre målspelare. Tekniska spelare. Bra. Som vi såg förra året med fint passningsspel av det här gänget. Det kommer Edari. Edari kommer han till skott också. Det gör alltså. Skjuter han på Douglas. Tar sig vidare också, Edari! Kastar långt upp mot Edari som plockar ner den. Vänder bort Sjölund. Toray ställer ut mot Omar Edari. Inhoppar i andra halvlek. Tunneln är läcker från Edari. Och så skott. Och så räddar Lindell och retur. Lite aviserad från David Johansson. Bra gjort sen utav Edari.
som har en härlig teknik. Edari, Buyatorai går i djupet, nu vill han ha bollen. Gestikulerar argt här i Sierra Leonien. Men Edari. Läge. Men Sirius kan ändå reda upp den här situationen bra. Boll upp mot Maholli. Maholli till Omar Edari. Edari kan rulla ut bollen till Stefano Vecchia som kan ut som moderklubb. Här kommer bollen in. Oskar Persson kommer inte åt bollen. Här kommer istället Omar Edari som provar med skott. Och som sagt, han gör vackra mål den här killen. Så Persson har varit väldigt bra i den här matchen. Han lyckats med att göra mål på sin 19-årsdag. Omar Edari. Gustafsson som kan hålla i bollen igen och lyfter in bollen på nytt i straffområdet och bollen går fram till Omar Edari som skjuter med målvakten Marco Johansson. Det var riktigt fint här nu efter en ganska bra start från hemmalaget Norrköping så har nu Sirius kommit in i matchen här. Omar Edari. Här kommer Björnström ut med bollen till Omar Edari. Som kan avancera, kan han prova med skott också. Det gör han i ribban! Oskar Persson ut mot Axel Björnström som är väldigt offensiv på sin vänsterbacks, från sin vänsterbacksposition. Dari. Bra utgav vi där. Där in bollen i mitten och sitter från Vecchia. Och Omar Edari. Kolla i bollen för Sivic. Den här passningen är nära på fram här till Edari. Här kommer Omar Edari, men Joel Andersson resolut. Den här avgörande passningen och löpningen och hitta rätt ytor hela tiden. Omar Edari, egentligen första gången han riktar bollen under kontroll. Får med sig Edari. Ja, det är bra gjort. Edari, nu ska han hitta på den här gången. Det är ett bra inlägg. Gustafsson släpper ut på Omar Edari som väljer att rulla hem på Arvidsson. Och går stark igen i den här duellen. Och bollen med sig Edari, det öppnar upp sig på den här kanten. Vecchia här ute nu. Går med sig Edari. Ja, det är bra gjort. Edari ska vi. Jesper Arvidsson som vi träffade för matchen. Sin första bollkontakt. Kontringsläge då för AFC. Edari får bollen, med sig Buyatorai. Det är mellan Norrköpingsspelarna. Nästa AFC. Edari. Rygg på Johansson. Stöter den mot Edari liggande. Bollen kvar i spel. Här kommer Edari. Han med sig Buyatorai. 2-2 läge nu för AFC. Omar Edari är det som anför. Edari kommer förbi och skjuter. Edari. Får han iväg någon skott och han får lägga ut den. Det är två långa herrar. Persson når högst. Omar Edari. Så säker med bollen. Ser så mjukt och lugnt och fint. Detta ska vi säga. Från de orangeklädda. Edari fortsätter att ganska så kul. Razaksen spelar ut mot Edari. Edari kliver in mellan Kalmar-spelarna. Omar Edari. Edari för AFC. Edari. Han får in den bollen. Andrew Fox. Edari på frispark. Edari. Edari ställs mot Bovic Lander. Edari spelar Chidi Omeje. Och han skjuter. Edari. Och det är farligt. Biermeier. Edari. Passningen är ingen bra. Den tar Omar Edari hand om. Kan de utnyttja det här? Ja, det är bra spel. Björntvist med en tunnel. Omar Edari. Edari gör vad då? Spelar in den i mitten och här då? Får en frispark ställs där. Omar Edari som tar bollen. Omar Edari släpper bollen till Alexander Michel som skjuter.
Edari. Ja, sätter målen vidare. Det är bra. Sägs vara Bristol City. Därför alltså inte. Spel för IFK ikväll. Här kommer Bojan Sharif mot Mohammad. Till Omar Edari. Edari skjuter! Oj, oj! Edari. Ali klackar till Edari. Edari. Edari med skott. Edari. Bryter in på ett framgångsrikt vis. Hur långt kommer han? Isbjörn i kanten. Pausen, bra gjort. Nu skickar man till Björnqvist. Björnqvist inlägget kommer här. Omar Edari, bra nick! Dusch! Vilket... Rogic. Edari lyckas trockla sig fram och söker en chip från långt håll. Garaccia tvingar... Spelet. Skjuter därifrån.